Tjena, det är Ludde från AP. Idag ska vi göra en del 1 i hur man mixar vokaler. Vi kommer gå igenom hur man gör en ganska enkel vokalmix med hjälp av det man brukar kalla de torra effekterna. Det är saker som EQ, kompression, DS-er, sånt som kan få vokalen att låta bättre. Inte att få in det i ett rum och massa delays och kyrkor och skit, utan bara så här, den enkla mixen får vokalen att låta bättre. Så vad jag gör här är en färdig editerad vokal. Att man har editerat vokalen betyder att man har klippt bort konstiga andetag. Man har fått den att vara tunad så att det, liksom, det är rena toner. Man har gjort timing så att den liksom ligger bra mot musiken. Så allt med den här vokalen är egentligen klart. Det är bara mixen kvar. Värt att säga med den här vokalen att den är inspelad i ganska bra kedja. Så den låter ganska bra redan in i datorn. Det gör den inte alltid. Har man lite sämre mic eller preamp eller diverse saker så kommer det kanske inte låta lika bra. Men man kan fortfarande få fantastiska resultat med ganska enkla verktyg. Så vi hoppar in och bara går igenom grunderna. Så att, rakt upp och ner. Jag ska bara visa, så här låter den lilla snippet när vi ska lyssna på. Så att tracket ligger här och här ligger vokalen. Uh-oh, here we go again. We got a middle finger conversation coming in, I said. Uh-oh, want me back for sure. But you know I only make peace when I wonder why. Coolt. Så att den här vokalen är som sagt helt omixad. Så vi ska börja med de bara enkla sakerna. Vad man alltid börjar med nästan är att lägga på en EQ. Och om vi sätter på analysen här så ska jag bara visa vad man brukar det första man gör. Om vi kollar här. Uh-oh, here we go again. We got him. Som ni ser så händer det saker här nere i bottenregistret. Och det är liksom inte helt ovanligt. Micken tar upp det. Det brukar ofta vara så här puffar, man nuddar mixstativet. Jäda, jäda, jäda. Om vi bara tar bort toppen här så har vi. Det är liksom bara skräp. Det är ingenting vi egentligen behöver. Och det kommer påverkas plugins längre ner. Så vi tar bort det på en gång. Så utan low cut, i alla fall att det är kvinnlig sång så att man kan ta ganska mycket. Uh-oh, here we go again. We got a middle finger conversation coming in, I said. Hade det varit en man så hade man nog kanske klippt vid snarare 100. 100 är en bra tumregel. Nu kan vi ta mer så vi gör det. Här om man vill kan man även göra lite basic shaping, alltså om man kan höja eller sänka. Uh-oh, here we go again. We got a middle finger. I det här fallet så tycker jag att det låter ganska bra. Återigen, det är inspelat med en ganska bra utrustning så att det låter den som jag vill. Men jag kommer bara pusha lite topp. Uh-oh, here we go again. We got a middle finger conversation coming in, I said. Klockrent. Nu har vi gjort liksom steg 1 i hela den här processen. Steg 2 i det här fallet är kompression. En kompressor är som en slags automatisk volymkontroll. Så vad den kommer att göra är att den kommer kontrollera sången. Röst är ett dynamiskt instrument så att den höjs och sänks hela tiden. Problemet med det är att när man mixar sången vill man att den ska ligga på en jämn nivå över tracket hela tiden. Och om man inte komprimerar kommer det leda till att ibland hör man sången för att den är väldigt hög. Kanske till och med för hög. Och ibland hör man inte alls för att den blir låg. Så ändelser blir ofta låga. Vissa konsonanter och sånt kan liksom bli väldigt höga. Så att man använder kompressionen bara för att jämna ut sången. Så att de två reglar som jag framförallt kommer bolla med just nu är det som heter threshold och ratio. Thresholden kan man bara se som att om sången går härifrån upp hit så sätter man en pinne någonstans här i mitten. När sången går över den pinnen så börjar kompressorn arbeta. Det är din threshold. Så man ställer in den så att när sången spelar så börjar kompressorn arbeta. Det andra vi jobbar med är det som heter ratio. Ration är det som händer när sången går över din valda threshold. Då kommer kompressorn börja sänka paketet. Och då finns det olika värden. Det finns 2TN, 3TN, 4TN, 5TN. Det finns ett matematiskt system bakom det, men väldigt enkelt. 2TN betyder att den sänker till hälften. 10TN betyder att om den går 10 decibel över vald threshold så sänker den med 9 decibel, 1 decibel kvar. Så det är som en matematisk formel. Det jag brukar utgå ifrån alltid, det är 4-2. Det är svårt med tumregler när man pratar om sång, men det är en väldigt bra utgång tycker jag. Så vi kommer göra det. Sen kommer vi bara dra upp thresholden. Jag kommer ta den här autogain och sätta till off. Annars kommer den börja höja sången hela tiden. Jag lyssnar och sen så bara hör jag när den börjar kontrollera sången. Man kan även tjuvkika lite på den här paletten här uppe och se vilken gain reduction man får, alltså hur mycket som sänks. Så vi kör. Uh-oh, here we go again. We got a middle finger conversation coming in, I said. Uh-oh, want me back for sure. But you know I only make peace when I wonder why.
Så nu hör man ju kompressorn börja jobba. Man hör när hon tar i att den liksom börjar trycka tillbaka. För mycket av den effekten vill man ju inte ha. Fast samtidigt så ger det ett ganska bra resultat just nu. För sången blir högre generellt. Den blir jämnare så vi kan höja den mer. Och det blir även en mer pushad känsla. Den sticker lite mer i öronen. Men i grund och botten, det här är det man gör. Om man ska ta tumregler återigen, man kan inte alltid ha det med sång. Men att ha en gain reduction liksom mellan typ 5 och 10 tycker jag är ganska bra om man vill mixa den lite hårt. Efter det har vi det som heter attack och release. Vi kommer inte grotta för mycket på det här. Men attacken är ju långt utanför kompressorn att börja arbeta. Releasen är ju långt utanför från att kompressorn börjat arbeta till att den slutar arbeta. Här kommer man inte röra sig. Den här går från 0 till liksom 200 och sen 5 till 5000 på releasen. Man går aldrig upp på så höga värden. Man kanske rör sig på en attack mellan, vi säger 0 och 30 för att vara generös. Och samma sak med releasen, man går inte så mycket över det. Jag kommer bara lyssna lite och försöka ställa in en bra attack. Och sen så, just med sång kan man faktiskt ha releasen på auto. Uh-oh, here we go again. We got a middle finger conversation coming in. I said, uh-oh, want me back. Och framförallt lyssnar du på de här hårda, typ, uh-oh. Det är en ganska hård... Det är ju ganska högt där, så där tar jag verkligen kompressorn i om man hör det. Så där är ett ganska bra utgångsläge för att bara ställa in den hur liksom, och höra att den liksom kamouflerar lite nästan. Så att till exempel så låter det lite bättre med lite högre attacker. Så vi kör så. Klockrent. Nu har vi gjort en enkel kompression på den. Vi har jämnat ut det lite. Det är bättre. Så vad är nästa steg? Nästa steg kan vara olika saker. I det här fallet är vokalen, som jag sa, den är ju redan pitchad. Om man inte har gjort det så hade man en plugin som heter pitch correction eller autotune om man har det. Och då ställer man in låtens tonart. Den här låten, om inte jag bara tänker helt fel, den här är väldigt, väldigt gammal. Går i C-moll tror jag. Enklast sättet att kolla om man har rätt, det är att dra den här responsen som ligger i hörnet till noll. Då kommer det att ta robot men man hör tonerna. Så att nu. Uh-oh, here we go again. We got a middle finger conversation coming in, I said. Det här låter ganska bra, om man till exempel tar sist då. Uh-oh, here we go again. Är uppenbarligen inte rätt. Så att det är det lättaste sättet att höra om man inte vet säkert vad det är för någonting. Efter det så drar man upp responsen till någonting där det låter mer musikaliskt och inte som en robot. Uh-oh, here we go again. We got a middle finger conversation coming in, I said. Beroende på hur sången ska låta så kan man ofta lägga lite autotune även om man har typ melodimed eller flixpitchat sången eller någonting. Så vi lämnar lite på att det passar låten. Efter det så ska vi gå igenom en effekt som kan vara väldigt bra som heter deser. I det här fallet så behövs inte det. För hon sjunger inte med så skarpa S. Men vad deser är, det är att S har att sticka igenom mixen och så kör jävligt ont i öronen på de höga frekvenserna. Det kan man använda den här desen till då. Vad den gör, den analyserar ett visst spektrum och så sänker på de frekvenserna. Det är det enklaste sättet att göra det på. Vad jag gillar att göra, även om det är mycket eller inte, använda en multibandskompressor. Den ser ut så här, Logic's multibandskompressor. Och vad det är, en kompressor på olika band. Och vad jag brukar göra är att jag brukar komprimera toppen lite, bara för att få lite extra uppe. Så att här... Uh-oh, here we go again. We got a middle finger conversation coming in. I said, uh-oh, want me back for sure. But you know what? Så nu har vi ett toppregister här vi kan jobba lite med. Så vad jag gör här är att jag ställer in en rat igen. Vi kan sätta den på 4-2 här till exempel. Sätter den på någon lite högre attack, lite lägre release. Och sen så... Uh-oh, here we go again. We got a middle finger conversation coming in. Så nu hör ni hur den börjar... trycka där. Det behöver inte så mycket som vi har nu. Ni ser ju till exempel på S att den tar lite extra. Så att det är ju, hade vi haft ännu mer problem med S hade det här gjort mycket större effekt. Men det är ganska soft. Vad man behöver göra nu när vi har liksom sänkt det med kompressor är bara höja upp det lite igen. Så vi bara ger det lite tillbaka. Vad vi även kan göra när vi ändå är i farten, det är att ta den absoluta toppen också och bara ge den en liten, liten push. Det behöver inte vara så noga just här. Här ser ni återigen, ni jobbar på S:en och det är de vi verkligen vill komma åt här. Så att... Uh-oh,
here we go again. We got a middle finger conversation coming in. I said, uh-oh, want me back for sure. Coolt. Så nu har vi gjort mycket av det här jobbet med bara få sånger låta lite klarare. Lite jämnare volymen. Vi har gjort lite EQ-ning. Så att egentligen, det här är ganska mycket av det man brukar kalla den torra mixen. Ofta lägger vi lite mer tid än vad jag har gjort just nu. Men det här är en ganska bra grund. Vad man även kan göra om man känner att kompressorn inte täcker all volymskillnaden, det är att använda en gain-kontroll. Längst ner i Logic, på Utility, så finns det gain här. Den har bara en väldigt enkel volymkontroll. Och vad man kan göra då är att man kan gå in med automation genom att trycka på A. Och så går man här ner till gain, gain. Här kan man då sänka vissa saker, till exempel. Uh-oh, here we go again. We got a myth. Till exempel gain här är lite lågt jämfört med allt annat. Då kan man gå in här och så höjer man upp den lite. Förslagsvis så zoomar man in så man inte får så galet överdriven höjning. Uh-oh, here we go again. We got a myth. Så ni hör här till exempel hur den höjer upp. Lite så, sänker lite mer, fått en liten höjning. Uh-oh, here we go again. We got a middle finger conversation coming in. I said, uh-oh. Till exempel det där O-et kanske är lite högt. Då kan man sänka det lite. Och så vidare och så vidare. Så att det är också ett väldigt bra sätt att bara få kontroll över specifika områden. Det här är en väldigt enkel, torr mix. Nästa vecka, eller när nästa video kommer ut, så kommer vi prata om hur man lägger reverb och delays och allting för att få låta coolt. Så ha det bra fram till dess.